Vi börjar med att tacka så mycket. Tacka Katrin och Per och nätverket för att ni ringde oss så att vi får dela med oss av våra erfarenheter. Jag hoppas att ni hör mig. Jag är lite krasslig idag. Otroligt nog. Men om ni inte hör mig så får ni hojta till så får Per. Jag får försöka tolka i varje fall, men jag hoppas det löser sig. Ja. Vi kommer att kort lite berätta vilka vi är, vad vi har gjort och dela med oss av lite tips och tricks utifrån våra erfarenheter med arbetet med målgruppen. Utifrån Blå Lab. Och då är det ju så att vi kommer alltså från Vattenverkstaden. Vi är en utomhuspedagogisk förening som håller till i Malmö. Vi har jobbat i ganska många år, vi har varit med både jag och Steffi sedan 15 år tillbaka. Och jobbat egentligen sprungna ur marinpedagogiken, men på senare år så har vi breddat oss och jobbar med mer brett med vattenpedagogik och pedagogik överlag i natur och miljö. Och det här är vår en bild på vår upplevelsevagn, och denna har ju liksom gjort att vi har kunnat rädda oss lite grann. Från att ha varit permanenta på ett ställe och fast på en plats, så är det så att vi sitter i Malmö på kontor där vi sitter nu, men sen så har vi vår upplevelsevagn som vi kittar fullt med det vi behöver, med våtdräkter eller vardagsstövlar eller vad vi kan behöva för just de aktiviteterna och upplevelserna vi ska ha för dagen. Och sen så drar vi helt enkelt iväg och tar med oss upplevelsen till där vi behövs, helt enkelt, kan man väl säga. Vilket också gör att vi kan ta naturen till deltagare som kanske inte har möjlighet att komma ut i naturen. Ja. Det är en bild till på vagnen, va? Är det? Ja, kolla där. Ja, tjusigt. Här är vi till exempel på en camping. Minsan. I Trelleborg. Ja, i Trelleborg. Ja. Ja, så är det. Inte illa. Vi använder oss ofta av estetiska redskap när vi lär ut om natur och miljö. Vi använder olika sorters skapande, gestaltning, drama, musik, rörelse, dans. På bilderna här ser ni lite exempel från olika event och aktiviteter som vi har gjort. Uppe i vänstra hörnet ser ni insektssafari. När vi går ut och tittar på insekter ute i naturen och sen så skapar vi egna små kryp med naturmaterial och annat som vi hittar i naturen. På Malmöfestivalen har vi varit under många år. Där har vi bland annat varit skräppirater. Vi har skapat ett stort hav av handfiskar. Men också en stor skräpfisk där i mitten, kan man säga. Där vi använder tygrester. Nu kanske man inte gjorde det ännu. Vi använder ofta vår maskot Räkan Rut, som ni ser där uppe, och hennes kompisar när vi lär ut om natur för de yngre barnen. I högra, nedre hörnet ser ni en liten förskoleklass som gestaltar Ålen och Ork tillsammans, till exempel. Och bredvid där så är det små minikrabbor som hjälper Kalle Krabba att rensa havet. Och sen har vi också något havsband som sprider kunskap om havet genom svänga låtar om just havskaraktärerna. Jag tror inte var konserter idag, Steffi. Nej, det hade inte gått så bra. Man kan se där i mitten också, där nere, så är vi förstärkta av en liten speaker. Även det på Malmöfestivalen. Ja, vi använder som sagt mycket, mycket estetiska uttryck när vi sprider kunskap om natur och vatten. Och vilka är då vi? Ska vi berätta lite? Du får börja lite, Steffi, och berätta vem du är. Stefanie Andelid är jag. Jag är miljövetare i botten. Har jobbat på Vattenverkstaden sedan start. Kan säga att jag utöver tillgänglig lärmiljö och vattenpedagogik brinner lite extra för just miljöfrågor. Och att kombinera naturvetenskap och naturkunskap med drama och musik.
Kort. Vi kan ju berätta att det är Steffi som satt ihop den här presentationen, så jag får ta upp det med henne om den här förbrytarbilden förbi. Jag får helt enkelt ta det, jag får igen nästa presentation. Per Glans heter jag, har också jobbat Vattenverksdalen sedan starten i många små år nu. Jag är fritidsledare i grunden, dykare, läst lite utomhuspedagogik. Brinner väl lite extra för egentligen allt som har med vatten att göra. Är det i vatten så tycker jag om att vara där, oavsett om det råkar vara en bäck eller hav eller vad det nu kan vara. Men det tycker jag är spännande. Jobbar 70% från mig nu egentligen på Vattenverksdalen, och så kommer jag jobba en liten tjänst, 30% i tjänst på en naturskola i Blekinge som heter Ire naturskola, som jag börjar på måndag faktiskt. Det skulle bli spännande. Hoppas vi kan hitta lite samprojekt där framöver. Absolut. Ja, ska vi ta på så. Vattenverkstaden, alltså vår styrka som vi ser det, det är att alltså vi försöker omvandla liksom kunskap från experter genom olika former av upplevelse. Och vi tycker att det är viktigt att alla ska få ta del av upplevelse och kunskap helt enkelt. Vi, jag och Steffi, vi är inga experter, vi är inga biologer. Vi är inte experter på målgruppen heller egentligen, personer med funktionsvariationer. Men det vi är bra på, det är att vi ser inga hinder och vi är inte rädda för att testa saker. Så det skulle man kunna säga är vår styrka och vår ledstjärna när vi arbetar. Vad vi än gör, det är ju att alla ska kunna delta i upplevelser och aktiviteter efter sina förmågor och förutsättningar helt enkelt. På sitt sätt. På sitt sätt. Och med det så tänkte jag att vi ska börja presentera vårt projekt Blå Rådan. Vill du klicka? Jag kan klicka. Så. Ja, 2018 så sökte vi pengar från Allmänna arvsfonden till ett projekt för att tillgängliggöra kunskap kring vatten och dess miljö. Just genom upplevelser och delaktighet för personer med olika funktionsvariationer. Under 3 år så var vårt mål att skapa en tillgänglig teoretisk, fysisk och digital plattform med metoder och verktyg för upplevelser och kunskap kring vatten och dess miljö. Och målgruppen var barn, unga och vuxna med funktionsvariation. En väldigt bred målgrupp kan man säga. Och en av de viktigaste ledstjärnorna när vi arbetade i projektet var delaktighet. Delaktighet är delaktighet. Ja, alltså vi kände ju när vi drog igång projektet så vill ju inte berätta för den här målgruppen hur de ska uppleva saker. Så vi ska inte komma och berätta, att de måste vara med i den processen. Så att vi började så här jättebrett och sen så efterhand så trappade vi oss ner lite tillsammans med våra projektdeltagare helt enkelt. Och så försökte vi tolka, analysera behovet och önskemålet och skapa saker. Ja, och precis. Och alltså, exempel, alltså när vi drog igång så ville vi någonstans ha en gemensam bas att stå ifrån. Och just det här med delaktighet var viktigt, så att vi bad alla våra deltagare att de fick rita sina förväntningar på projektet och sina tankar. Och ni ser här vår lilla logga där med alla händer. Vi fick in en massa förslag som folk hade målat och ritat och skapat. Sen så tog vi och samlade ihop allt det här och sen så skickade vi det till vår illustratör som satte ihop ett förslag på en logga. Sen skickades den tillbaka till våra deltagare och så fick det gå lite remissrunda fram och tillbaka. Och sen till slut när alla våra deltagare och vi var nöjda så fick vi fram en logga som såg så här. Så det var liksom det första liksom, vi kickade igång med delaktigheten helt enkelt. För att sätta någonstans en ribba för vårt fortsatta arbete. Precis. Och målgruppen då. Som sagt, en bred målgrupp. Vi hade 100-tal aktiva deltagare i projektet. Som vi arbetade intensivt med under 3 år. Utöver de här deltagarna så var det ju även en extended målgrupp med personal kring deltagarna och anhöriga, men även allmänhet och andra grupper i specifika aktiviteter och så som helst. Så vi nådde väldigt många och testade våra saker på väldigt, väldigt många
personer. Målgruppen kan man tycka är extremt bred eftersom det innefattar alla möjliga sorters variationer, alla möjliga åldrar, alla möjliga individer. Vilket såklart var en stor utmaning, men det var också väldigt givande och lärorikt. Förutsättningarna var ju väldigt olika från grupp, individ till individ. Men vi hade ju, det är precis så vi ville ha det. För vi ville ju ta fram metoder för att alla skulle kunna delta på sitt, i olika nivåer och på olika sätt. Så det var väldigt värdefullt för projektet att det var en väldigt målgrupp. Och metoden vi använde, det var ju då att vi testade helt enkelt. Vi tog fram saker som vi trodde skulle kunna fungera och tog emot önskemål från deltagarna, vad behovet fanns och vad man ville hitta på. Och sen så testade vi och så utvärderade vi, analyserade, misslyckades, lyckades, tog tillbaka det, anpassade, vinklade, gjorde om, gjorde det, testade. Så det var tester vi gjorde under 3 år kan man säga. Ja. Testade och byggde och skapade. Ja. Och nu, så här kunde det se ut på en av våra explosioner. Ja, varning för att det kanske blir lite högt ljud. Ni får vara kanske med, men liksom sänka volymen. Vi får se lite när vi går igång filmen. Jag tyckte det blev lite högt innan, men vi testar. Det är lite dålig ljudkvalitet, så ni kanske kan berätta vad som händer. Ja, absolut. Detta var en liten film där vi såg Mimmi testa på flygfotölj för första gången. Mimmi kommer från Stenbacka skolan, som är en bundsvallsskola som vi jobbar med i Karlshamns kommun. Detta är bara för att visa lite en del av det på ett arbete helt enkelt. En liten inblick i vår projekt. Och resultatet av allt det här testandet och byggandet och klurandet blev en palett av verktyg och metoder som kan användas i naturvägledning för målgruppen. Allt från tips på användbara exkursionsmaterial, olika aktiviteter, övningar, installationer, aktivitetsstationer har vi byggt, både ute i naturen för att tillgängliggöra vattendrag och att kunna uppleva vatten med alla sina sinnen, men också i utställningsformat. Vi tar fram inspirerande texter, massa filmmaterial, filmer, bilder, väldigt mycket som vi sedan har paketerat på olika sätt. Dels i fysiska attribut, men också i digital form. Då vi har tillsammans med målgruppen skapat en tillgänglig hemsida med blaladan.se. Och den är till för att inspirera målgruppen och personer som jobbar med målgruppen att komma ut i naturen och upptäcka den helt enkelt. Och under projektet så identifierar vi en hel del nyckelord som vi känner kan vara bra att ha med sig i arbetet med målgruppen. Och delaktigheten har vi ju pratat om. Och många av de här orden är självklara för er som jobbar som naturvägledare på olika sätt. Men de kan vara extra viktiga för många i målgruppen.
så som att involvera alla sinnena. Det är ofta genom sinnen som vissa i målgruppen faktiskt tar till sig kunskap. Tillgänglighet handlar inte bara om fysisk tillgänglighet, utan även att kognitivt tillgängliggöra informationen och kunskapen som man vill förmedla. Repetition, struktur, tydlighet och förberedelse är jätteviktigt för många av våra deltagare. Det var väldigt klurigt för oss i början, eftersom vi är väldigt spontana av oss och vill gärna pressa in mycket i en och samma aktivitet, mycket upplevelse. Men det fick vi lära oss snabbt, att små steg och repetition, det var framgångsfaktor för vår målgrupp. Samtidigt ska sägas att det var väldigt viktigt att vara flexibel och lyhörd. En variation kan uttrycka sig på ett sätt hos en individ och på ett annat sätt hos en individ. Dagsformen hos deltagarna var väldigt... Ja, men det är väldigt så. Det kan vara från en dag till en annan, så kan det vara väldigt dag och natt. Så det var väldigt avgörande. Ja, men verkligen. Och precis som alltid, väder och vind är ju alltid en faktor. Och den kan vara ännu mer avgörande för några i gången när det skiftar och så. Och det kan göra att man snabbt förändrar planerna och hitta andra vägar till att nå målet för dagen eller målet med aktiviteten. Och det är ju väldigt spännande. Men det kan sägas att om man har en god och tydlig förberedelse, så är det väldigt mycket lättare att vara flexibel. Såklart. Mm. Nej, men det är så. Jag ska berätta det, just det här med att ta att man är väldigt ambitiös, man vill göra mycket och allt på en gång, men just det här med små steg, att man tar till sig det och att man inte känner sig nedslagen. Jag vet, precis i början av vårt projekt så jobbade vi, då hade vi med oss vår vagn som hade kittat, och sen åkte vi ut och ställde oss bredvid en gymnasiesatsskola som vi skulle jobba med, och då kom eleverna i små grupper, kom ut och testade lite aktiviteter, korta små workshops. Då var det en tjej som vi såg på väg mot vagnen, men hon kom inte fram till vagnen, utan hon höll sig kanske på en 50-100 meters håll. När vi packade ihop så bara, men det känns ju, vi tyckte det var jobbigt att vi fick liksom inte ens chans att besöka, liksom involvera henne och göra henne aktiv i våra aktiviteter. Vi var så här när vi kom hem, hur ska vi göra det? Men sen så skickade vi ut utvärderingar, och när det kom tillbaks utvärdering från Frida, som den här tjejen heter, så var hon stormförtjust. Hon tyckte det var superspännande och hade verkligen tyckt att det här var en fantastisk verksamhet som hon hade tittat på från ganska långt håll. Och sen, när vi sen kom tillbaka nästa gång, då kom hon fram till vagnen och var fortfarande inte delaktig i liksom aktiviteterna, men hon var på plats. Och återigen, utvärderingen tyckte hon var superspännande. Och så jobbade vi på, och sen till slut så var hon en av de som var mest drivna i våra aktiviteter. Och när man mot slutet av projektet kom in och kom upp i korridoren, så var hon den första som kom fram och kramade om henne. Så att det här med små, små steg, liksom att man... Och se värdet i alla upplevelser. Ja. Också. Ja. Ja. Så mycket av vårt arbete i Blålådan har handlat egentligen om, som jag säger, att kunna kommunicera och den kognitiva tillgängligheten. Men det är ju så att det är klart att man behöver en viss del av liksom fysisk anpassning för liksom kunna använda relevant utrustning, helt enkelt. Och, för att vara möjligare att komma ut. Ja, och här är lite, vi ska bara egentligen snudda vid det här utan att liksom dra iväg. Alltså, det är ju som sagt, vi har inte direkt koll på exakt vad det ska vara för lutningar på ramper och sådär. Men lite sådana små tips och tricks. Att, i mitten så ser vi en flytfåtölj som jag visade, och det här är inget specialanpassat. Men en flytfåtölj är liksom ett fiskeredskap, och det kan man köpa sig i vilken... Välsorterad fiskebutik. Ja, ganska välsorterad fiskebutik i alla fall. Det kallas för floater, tror jag använder sig till fiske. Det gör det. Men det funkar alldeles utmärkt för att kunna håva, helt enkelt, om man är rullstolsburen. Det är också, alltså, man kan ta fram ett förstoringsglas, för det är lättare att titta i förstoringsglas istället för en lupp för vissa av våra deltagare.
Vi har gjort större grejer också. Vi har specialanpassat våtdräkter med cytin dragkedjor. Och det är liksom, det är lite mer och lite större klart. Men ibland så kan det vara så enkelt som att man har med sig en pall på en exkursion för att man ska kunna delta på en ordningstur helt enkelt. Så att, ja. Och just det här när vi att ha ett mikroskop med skärm. Ja, det är också smidigt. Det är svårt att titta ner så att såna små grejer. Mm. Förberedelse som sagt är A och O för väldigt många av våra målgrupper. Det är ju såklart viktigt för alla. Men det kan vara extra viktigt för våra målgrupper. Och har man förberett sig ordentligt så sparar man väldigt mycket tid och energi i själva aktiviteten eller besöket. Och det är ju att svara på frågor helt enkelt. Hur tar vi oss dit? Vad väntar oss där? Vilka kommer att vara där? Vad ska vi göra där? Och vad förväntas av mig? Praktiska saker, finns det en toalett, hur är terrängen, kommer man fram med rullstol, är det svårt att gå, kommer det vara mycket ljud, är det mycket folk, kan vara superviktigt för många att veta innan. Ja, helt avgörande för att man ska kunna delta i en aktivitet överhuvudtaget faktiskt för vissa av våra deltagare. Och vi inför varje möte, oavsett hur mötet skulle gå till, så skickade vi ut ett informationsbrev. Bilder på oss, bilder på platsen, kort vad vi kommer göra och vad som förväntades av deltagarna. Ja, bilder på utrustning. Ibland använder vi till och med filmmaterial och filmade platsen där vi skulle vara. Vilket är ett väldigt bra tips till exempel på museer och utställningar och så, eller om man har stigar i naturområden. Filma dem innan så att deltagarna har möjlighet att ta till sig filmsnutten innan. För det kan vara helt avgörande för vissa deltagare att överhuvudtaget ta sig dit. Sen så är det inte viktigt för alla att veta exakt hur det ser ut. Men då behöver inte de titta på filmen. Men det kan vara viktigt för många att veta exakt vad som väntas. Det kan också, vi har också varit ute alltså träffat elever till exempel. Till klassrum och visa på utrustning. Man får känna och klämma på en hov eller på våra stövlar eller en vattenkika eller vad det nu kan vara som man ska jobba med. Så att man är bekant med utrustningen innan det är skarpt läge så att säga. Ja, olika steg. Men det är också viktigt att naturvägledaren eller pedagogen är förberedd på vilken grupp av deltagare som kommer, kan ju sägas. Det kan vara viktigt att få den informationen också. Så att man kan förbereda sig. Finns det massa speciella behov? Det kan vara så att man måste tänka på vissa saker. Att det kanske är en person som inte klarar av vad man tar på hem. Och det kan vara väldigt viktigt att veta innan. Som pedagog eller vägledare. Till exempel. Eller om man har någon som har fobi för något specifikt. Eller så. Ja, då kommer vi lite till kommunikation. Det är ju så att när vi kommunicerar både i utvärderingar och inför precis informationsmaterial inför våra workshop-exekutioner så under tiden vi har. Och under tiden så är det ju ganska många av våra deltagare som har lyckats, alltså man har bildstöd helt enkelt. Och då har vi ju gjort anpassade situationskartor. Just detta är ett program som heter Widgets som många använder. De har sett det helt enkelt ihop så saker för att kunna kommunicera både innan och under och efter en aktivitet. Vi har också valt att utbilda oss i tack, tecken som stöd. Ofta så när man träffar grupper så kan ju assistenter eller lärare alltså ha de här tecken och ha språket och kunna kommunicera. Men vi har tyckt att det har varit en vinning att vi också kan kommunicera direkt med våra deltagare. Lite grann i alla fall. Ja, alltså man behöver inte lära sig teckenspråk. Men att kunna några små tecken. Som här uppe ser vi tecknet för vatten. Bara en sån liten kan öppna en dörr. Ja. Sen har vi jobbat mycket med
med sinnena och delat in sinnena liksom, eller våra aktiviteter i så vilka sinnen som aktiveras kan man väl säga, och då har vi tagit fram egna symboler för det som ni ser liksom ute till höger. Ja. Just sinnena. Ja. Ursäkta, det kom en fråga. Vad hette bildstödsprogrammet? Widget. Widget. Ja. Ja. W-I-G-G-E-T. Ja, det är ett betalprogram. Det finns på symbolbruket.se, tror jag man kan köpa prenumerationer på det där. Det kostar inte så jättemycket. Vi har en online-version, det finns ju större program och sådär man kallar det ner också. Men det är väldigt smidigt och det är lättarbetat. Det är lite som att jobba i en blandning mellan Word och Paint, kan man väl säga. Vi delade in våra aktiviteter i olika sinnen, eller vi presenterade med olika sinnen kan man säga. Alltså, det kunde ju vara så att om målet då skulle vara en hovningstur som vi såg med Stenbackaskolan i det lilla filmklippet, så började vi ofta med att göra olika sinnesstationer. I vissa fall så var ju sinnesstationerna själva aktiviteten, och det var en aktivitet god nog och bra nog så att säga. Men ett sinne i taget. Så här har vi byggt upp lite olika känslolådor och sett att känna på saker helt enkelt. Och det här tog vi också, de här känslorna tog vi också steg. Vi kunde börja med att man började till exempel presentera blåstång, säger vi. Så hade man blåstången i ett transparent kärl så att man såg precis vad man skulle känna på. Så väldigt lätt tillgängligt. Nästa steg kanske var att lägga blåstången i ett svart kärl. Fortfarande öppet men ändå lite så här kusligare. Och sen så avslutningsvis så kanske man la det då, som vi ser ner till vänster i bild, i en sluten låda som man inte såg allt vad man kände på. Utan man liksom man stegrar så att säga upplevelsen eller vad man ska säga. Ja, här har vi nästa sinne, vår syn som vi har testat på olika saker på. Här har vi förberedelse inför en snorklingsäventyr. Jag ser en kille som har huvudet ner i en stor balja och byggt upp ett litet akvarie nere till vänster bild också, där man har kikat ner på ett litet akvarie. Det kan vara som sagt nog med upplevelse. Ja, smaken är lätt att glömma, men smaken är... Genom smaken kan man uttrycka mycket. Hur smakar egentligen vass då? Hur smakar salt, sött vatten? Hur smakar någon av våra deltagare smakar i fall? Ja, man har testat grejerna så man får vara lite snabb ibland också. men när man använder det för att liksom bekanta sig med föremål och saker. Ja, så har vi lilla näsan. Vi har luktat på massa saker. Vi har luktat på tång och vi har luktat på dy. Och vi har tagit fram barrolja, granolja, tallolja. Och vi har till och med tagit fram lite så här, kemiska dofter och luktat på krabbor och räkor och fiskar och sådär. Och vi kan använda i luktlådor eller som vi har använt i utställningar också som jag har byggt tillsammans med målgruppen för att kunna ha små. Ja, doftstationer. Ja. Med varierat resultat, de där kemiska dofterna. Ja, de har de hemma fortfarande. De tappar lite. Jag vet inte. Ja, sen, ja. Men vi har testat. Vi har testat det i alla fall. Och lyssna på naturen och vatten. Det finns ju oändliga möjligheter på att lyssna i naturen. Men vi har... också använt oss av inspelade ljud, dels för att förbereda oss inför att komma ut i naturen, men också för att isolera ljud helt enkelt och för att lära oss hur olika saker låter och kanske lära oss skillnad på hur låter regnet, hur låter en porlande bäck, och man kan ju gå in på detaljer för de som är intresserade av det, på olika djurläten och annat. Ja, ska man lyssna efter en fågel så att hitta den där fågeln bland 100 andra
fågelläte kan vara svårt. Det kan vara bra att bara lyssna på den, bara den ett tag innan man ska försöka hitta den ute i den naturliga. Absolut. Sen har vi också använt oss av naturens lugnande och energigivande förmåga i många av våra aktiviteter. Och vikten av att bara vara i naturen. Som är så viktig. Och det är en effekt som vi visste väl egentligen. Men vi tänkte inte på att den var så påtaglig för målgruppen. Det är personal kring målgruppen som har berättat om fantastiska utvecklingar på helt andra sidor hos deltagarna. Ett socialt, språkligt, humör som naturen verkligen har påverkat. Att som har fått vara ute i naturen så mycket att uppleva. Så jag har använt mindfulness också en del och att vara i naturen. Och då kickade det igång en liten idé hos oss att det är någonting som behövs i det offentliga rummet. Det här lugnet och stillheten. Så därför byggde vi blå boxen tillsammans med målgruppen under Malmö. Ja, vi hade utbildat till Malmöfestivalen för att liksom presentera lite av våra idéer eller hur det gick i vårt projekt. Och då vet vi att alltså, Malmöfestivalen är ju en stor festival, massa folk överallt och det är stimmigt och sorgigt. Tyvärr så är det så att många i vår målgrupp inte söker sådana platser överhuvudtaget. Det blir helt enkelt stimmigt. Men det i baktanke så i huvudet så byggde vi upp en box. Vi ville skapa ett lugnt rum så vi byggde en låda. 2,5 gånger 2,5 eller något sånt kan det vara det. Som vi liksom inredde med lite, ser det här som ser ut som ett litet kuddrum inifrån den här boxen. Så vi la där med saccosäckar och mjukisfiskar och då belysning. Det fanns ljusinstallationer med snusel. Ja, och liksom hösselkåpor som man kunde verkligen stänga av. I taket så projicerade vi en film på näckrosor. Jag la mig på botten i midjan och filmade näckrosorna och så såg man bubblorna komma upp så här igenom. Det var fantastiskt, både för målgruppen så kom dit som tyckte det var en fantastisk aktivitet att bara vara i det här rummet. Jag har en sån minnesbild från det där. Det kom det var inte målgruppen, men det kom en pappa med en skrikande barn på armen och man bara såg stressen och irritationen i hans ansikte. Han gick in, stängde dörren till boxen. En liten stund senare så kom han ut och både han och barnet var väldigt avslappna. Så att jag tror att det är inte bara vår målgrupp som behöver de här liksom pauserna. Utan det kan de alla behöva. Absolut, det kan de alla behöva. Ja, vi har ju också tagit fram lite så här exkursionskit kan man väl säga tillsammans med vår målgrupp under projektets gång. Detta är en liten exkursionsbyggsäck. Det finns ju några saker då som man kanske inte hittar i en vanligt exkursionskit. Vi har en känselpåse, vi har doftpåse, vi har hörselkåpor om man behöver ta en paus här, som vi berättade om i boxen också. Det finns ögonbindel för att kunna ta bort ett sinne för att kunna förstärka ett annat. Och sen finns det då kittat med situationskartor, hur man kommunicerar, hur man använder utrustningen och sådär också. Och tips på hur man kommunicerar när man är ute på exkursion helt enkelt. VR-teknik är också någonting vi har varit inne på i projektet som faktiskt också var ett önskemål från deltagare. Många av våra deltagare som var inne i spelvärlden och kunde det här med VR. Det kunde inte vi. Så tillsammans med målgruppen så har vi upptäckt VR helt enkelt. Grundsärskoleklass har till exempel spelat in ett litet tålnings- och snorklingsäventyr som man kan få följa med i en 360-film. Och sen har vi också tagit fram ett spel där man kan plocka skräp för att på ett tillgängligt pedagogiskt sätt se hur det kan ändra naturen. Hur naturen mår bättre av att man plockar skräp. Mm.
som också är enkelt och tillgängligt. Och just VR har varit väldigt bra för att förbereda också målgruppen och deltagarna när det har kommit ut. Det har varit ett sätt också att väcka nyfikenhet. Men också att ta naturen till de som kanske faktiskt inte är långa steg till att man faktiskt kommer ut själv. Ja, men så är det. Vi jobbar ju med lite dagliga verksamheter i projektet. Och vissa av de här deltagarna, nej, men det var svårt att komma ut. Väldigt så, vad ska vi kalla det, institutionaliserade. Och att kunna ta upplevelsen till deras trygga plats där de känner sig hemma och trygga känns viktigt. Och då blev VR ett verktyg för det helt enkelt. I kombination med att man då kan känna vatten, lukta vatten, lyssna vatten och uppleva inom VR, så kan man ändå få en upplevelse av naturen. Per och Stefan, ni har ungefär 2 minuter kvar. Har ni många slides kvar? Mm. Behöver ni lite mer tid kanske? Jag tror vi nej, det gick upp. Vi kan hålla oss ungefär om vi pratar lite. Ja, vi har gått igenom en himla massa tips och tricks som vi har utifrån våra erfarenheter. Men vår slutsats är nog ändå att det finns liksom inga universala metoder och verktyg för att naturvägleda målgruppen. Utan det viktigaste är att testa. Och våga testa. Det är det absolut viktigaste. Sen kan jag säga att god förberedelse är också väldigt, väldigt bra att ta med sig. Och det är det jag tycker är allra, allra viktigast. Ja, det är ju lustfylligheten i aktiviteterna. Alltså det är den egentligen viktigaste komponenten oavsett vilka vi jobbar med. Om man inte har lustfylligheten, då är det svårt att väcka liksom lusten och nyfikenheten. Och ja, men alltså i förlängningen så är det svårt att tillgodogöra sig kunskap eller ansvarstagande om man inte har med lustfylligheten. Men det är ju i och för sig inte unikt för vår målgrupp här, utan det är väl underställt. Och lite kort kan vi bara berätta att det vi sysslar med just nu till mesta del är ett nytt ansvarsprojekt som vi startat i år, som heter Sinnesbad, med syfte att öka inkluderingen och den kognitiva tillgängligheten i utvalda natur- och kulturområden. Och i det här projektet vill vi utbilda naturvägledare med funktionsvariationer att utifrån sina egna förutsättningar och förmågor vägleda andra personer ur målgruppen, men även andra grupper i kognitivt tillgängliga och upplevelsebaserade guideturer. Mm. Så det är väldigt spännande och det är vi i full gång med. Var med? Mm. Ja, det här är vår blaladan.se där vi har samlat en del av det som lever vidare efter nu projektet till slut helt enkelt. Där finns tips och tricks och den fylls ju på levande även fortsättningsvis så att säga. Och den är till för att inspirera, så gå gärna in där och titta och se om det kan inspirera er. Det hade varit jättekul om det kan det. Ja. Säger vi tack. Säger vi tack. Tack, helt fantastiskt. Ja, jag är också väldigt nyfiken på ert kommande projekt. Det ska bli jättekul att följa. Klockan är 10:56, men jag tänker kan vi släppa in någon fråga innan vi tar en liten paus. Ida frågar, hur har responsen varit från deltagarna och då vill hon, alltså både målgrupp och personal, lärare och sådär? Den har ju varit väldigt positiv. Det har varit väldigt tacksamt att arbeta i det här projektet. För att klasserna och dagliga verksamheterna och personalen kring har kanske inte varit lite rädda för att själva ta sig ut i naturen. Därför har det varit väldigt tacksamt att vi har kommit och kunna hjälpa till med den biten. Och komma med nya sätt att uppleva. Och deltagarna har ju också varit väldigt, väldigt positiva. Såklart har dagsformen på vissa deltagare varit ibland någon så, som inte har varit så pigg på det. Men sen har de kommit igen, så att det har övervägande varit positivt måste jag säga. Ja, men det har och utvecklingen man har sett hos deltagarna har ju varit fantastisk. Så de största hindren har vi egentligen
alltså, har stött på det här. Det har handlat om mer så här organisatoriska saker, skolor som behöver, som där man ska bespara jättemycket och det försvinner nästan hälften av all personal. Ja. Det har varit daglig verksamhet under projektgång som lades ner. Det är personal som flyttar runt. Alltså det är mer sådana nyckelpersoner eller kontaktpersoner mot skolor, ja, som har slutat. Och alltså det är sådana mer praktiska saker som har varit problemet, men inte själva alltså aktiviteterna. Och... Eller individerna och deltagarna. Nej. Har ni, jag vet inte riktigt om ni har lyckats liksom så här, kunna få någon mer långsiktig uppföljning på, men har ni upplever ni att det finns ett större engagemang hos deltagarna att själva i efterhand, alltså finns, har de ökat sin aktivitet i vatten eller så här, ökat sin vattennärvaro eller liksom, finns det någon sån, ja, liksom inte, ja, bara de, alltså, själva. Vi har ju kunnat i alla fall se skillnaden mellan före projektet och precis efter projektet. Mm. Och där kan man ju säga att det finns ju en stor, det handlar ju framförallt om trygghet i vatten, har ju ökat enormt, vilket gör att man känner sig mer bekväm av att upptäcka. Ja, men så är det. Sen har det ju varit lite svårt nu på slutet. Jag vet inte, ni känner till kanske, det är en sån här liten pandemi som flyger runt, så att det har ju också gjort att alltså många av vår målgrupp till, eller av målgruppen till, är ju riskgrupp, vilket gör att många har faktiskt inte varit i skolan ens. Så att det är lite svårt att veta just nu exakt också. Vi har inte, ja, i nuläget har man ju, ja, kan det.